Klockan slagen, ja. Ja, välkommen till fredagssoffan. Det är då jag och Janne Persson som sitter här igen. Jag är kompetenssamordnare i Borås stad. Och våren 2015 här har väl inte riktigt kommit. Jag tycker, ja, det är ju utslagna träd och så vidare. Och blommorna blommar och så vidare. Men värmen är ju inte här. Men min gäst i fredagssoffan här hade en värmande konferens igår. Och välkommen Lina Lundborg. Tack. Och ja, du hade konferenser. Du är, vi kan börja med vilken förvaltning du jobbar för. Jag sitter på Stadsdelsförvaltningen Väster och vi har ju ett kommungemensamt ansvar för frågor som gäller individ- och familjeomsorg. Ja, just det. Ja, och där sitter jag på en utvecklingsenhet som verksamhetsutvecklare. Ja. Och just våldsfrågan är mitt delansvar. Ja. Och där har ju Väster då ett kommunövergripande ansvar för arbete mot våld. Ja, ja. Och din yrkesbakgrund, utbildningsbakgrund, vad är du utbildad till? Jag är socionom, så jag har jobbat i Borås stad snart 10 år nu. Jag började på en vuxengrupp inom socialtjänsten. Ja, okej. Okay. Och sen, där möter man ju ganska många som utsätts för våld. Ja, just det. I det arbetet har jag. Ja, och så att det var ganska direkt på att jag började min yrkesbana som socialsekreterare då, som jag tänkte att men det här är ju någonting som vi verkligen måste göra någonting ja, åt. Okay. Och inte bara liksom när det redan har hänt. Nej, utan för det var ju där jag mötte det då. Ja. Alltså, extrema våldsberättelser om kvinnor som var inspärrade, våldtagna, uttagna till grus. Alltså, man tror ju inte att det är sant att det händer. Alltså. Det behöver inte vara så dramatiskt heller, men det är ju enormt mycket våld i vårt samhälle. Och man kan ju inte bara jobba med det på individnivå. Så då har jag ju jobbat med de här frågorna sen då som projektledare. För socialtjänsten har ju fått mycket ansvar kring de här frågorna. Det här är ju någonting som håller på att tas över av samhället, kan man säga. De här frågorna som gäller våld, de har ju varit någonting som man har sett som någonting privat, någonting som som ideell sektor har gjort ett fantastiskt arbete. Civila samhället, alltså kvinnojoursrörelsen framförallt, har gjort ett jättejobb med de här frågorna. Men vi liksom från samhället, vi har haft en tendens att tänka att ja, men det här är någonting inom hemmets fyra väggar. Oh. Det här är någonting som man gör, kvinnojouren gör det här jobbet. Och det är ju känsligt område. Ja. För det är ju lite grann privat och det vi går in tabu. Och ja, precis. Ja, och man brukar kunna jämföra den här frågan om våld ungefär. Man tänker vad missbruksfrågan var på 50-talet kanske. Mm. Då man inte heller ville prata om de här frågorna. Man inte heller såg det som ett samhällsproblem. Men det har ju börjat hända saker. Det har varit roligt att få följa. Och jag har ju också liksom då fått följa det först som socialsekreterare. När jag började under 2007, då skärpte man socialtjänstlagen kring det här. Då kom det liksom både lite morötter och piskor ut från stat och regering för att stimulera kommunen att komma igång och följa lagen. Vi har haft en lag kring det här länge egentligen, även socialtjänsten har haft det. Men vi har inte liksom levt upp till lagkraven. Vi gör fortfarande inte det. Och på den här konferensen så var det inte bara boråsare som var, utan det var från hela Västsverige eller Sverige? Ja, det var från hela Sverige var det. Och vi var ju också flera som samarrangerade. Det var Länsstyrelsen Västra Götaland. Ja, just det. De jobbar ju också med de här frågorna naturligtvis. För de jobbar ju med jämställdhetspolitiken ute i regionen. Mm. Bland annat. Och det här är ju en del i jämställdhetspolitiken. Fjärde delmålet är ju att mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Mm. Ett mål alltså att det ska upphöra. Och klart ska det upphöra. Alltså, då måste vi ju jobba tidigt mot våld. Så därför var ju Länsstyrelsen med. Och därför var ju Carola Samuelsson, vår jämställdhetsansvarig, med. Ja, just det. Hon är från min avdelning så att säga. Precis. Ja, och därför var vi också med, alltså, Unison, som de heter numera. Vi pratade om kvinnojourer nyss. Var det så i programmet där? Ja. Det är ju den, alltså, de hette ju för alldeles nyss Sveriges kvinnojourers riksförbund. De har bytt namn Unison. De är med i det här våldsförebyggande arbetet. Ja, just det. Det var någon föreläsare där också, va? Generalsekreteraren från Unison var faktiskt med och introducerade ett seminarium. Där, ja, precis, precis. Och sen var det ju då Män för jämställdhet, en annan riksorganisation inom civilsamhället som finns, som har jobbat länge med de här frågorna, jämställdhet och mot våld. Och vi har ju inlett ett samarbete på Borås stad med Män för jämställdhet kring det här som också var namnet för konferensen, En kommun fri från våld.
Ja, just det. Det var en rätt så kaxig... Ja, en väldigt visionär titel. Ja, absolut. På konferensen. Ja. Och sen var det också då en till partner, och det var Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. MUCF säger man kort, och de hette tidigare Ungdomsstyrelsen, de har också bytt namn. Okay. Och de har ju haft regeringsuppdrag på det här området. Så att det är flera verksamheter inne, både liksom statligt och regionalt och inom civilsektor och inom kommuner som är viktiga i det här arbetet. Och vi lyckades samla ganska många organisationer på flera nivåer och från personer från flera håll i landet på den här konferensen. Ja, det var alltså en rikskonferens? Ja, nationell konferens. Okay. Som en del i en uppstart då för det här satsningen som är en kommun fri från våld. Ja, som är då ett, både ett nationellt och ett lokalt projekt. Ja. Det kanske jag också ska säga att Män för jämställdhet, en av de här partners som var med och arrangerade konferensen. En kommun fri från våld är också namnet på det nationella projekt som vi är en del av nu. Som heter En kommun fri från våld. Västerås och Borås är utvalda. Pilotkommuner. Pilotkommuner, ja. Mm. Och sen finns det några ytterligare referenskommuner. Ja. Och där kommer vi ju nu, eftersom att vi är pilotkommuner, faktiskt vara med och förändra det här arbetet i Sverige. Vi kommer ha ögonen Spännande. På oss. Jättekul. Och det var roligt att få göra det så här också. En uppstart gemensamt. Mm. Både lokalt. Men knyta an till det här nationella sammanhanget som vi är i när vi gör detta. Mm. Ja, jag följde ju faktiskt konferensen via Twitter här för att Hanna Bernhardsson, hon är väl miljöpartist tror jag, var på konferensen. Okay, ja, så hon twittrade och jag, kul, så jag följde och retweetade lite grann. Ja, liksom, ja. Så att, det lät spännande i alla fall. Ja, det var lite väckelsemöte känt. Ja, det var så liksom, lite halleluja där. Alla höll med och... Nej, men det handlar om att övertyga alla andra också. Ja, men det blir ju också så liksom. Jag tror att när man jobbar mot våld, då blir det personligt med. Ja. Om det ska bli bra måste man liksom någonstans, och det är mycket det handlar om de här frågorna med. Det, måste, alltså, det är inte med det sagt att det är privat. Nej. Det är ett ansvar för samhället. Men det måste på något sätt, det berör oss våld alla. Berör, ja. Och vi måste alla ta ställning. Och de som är inne och jobbar med de här frågorna, de vet det. Och det känns, jag tyckte när man var på den här konferensen, jag är på många konferenser liksom, men det är sällan man är på en konferens där man sitter och gråter så här 3-4 gånger om dagen. Eller så på en sån här. Ja. Alltså det var för att det var så väldigt engagerande människor där som gör så mycket bra arbete och som knyter an till det här personliga också. Men är det till och med plockat hit en amerikan som, är det lite metodutveckling då? Eller vad pratar han om? Vad heter han? Alan Heisterkamp heter han. Ja. Nej, men det, alltså, jag nämnde ju tidigare att MUCF har haft regeringsuppdrag på det här området. Mm. De fick ett regeringsuppdrag av förra regeringen, jämställdhetsminister, precis innan regeringsskiftet är att hämta hem internationellt beprövade våldspreventiva metoder. Ja. Och där i USA har man ju... Alltså, effektutvärderat det man har gjort på ett helt annat sätt än vad man har gjort på många andra håll i landet. Så därför är ju metoder från USA lite sådär outstanding, åtminstone utifrån att man också kunnat utvärdera det man har gjort. Ja, och man har jobbat sen... Det är viktigt med utvärdering. Ja, det är ju kvalitetssäkring. Att vi ser tillbaka lite grann kvalitetssäkring. Ja, de är duktiga på det i USA. Ja. Och därför så var det då Mentors in Violence Prevention är en av de metoderna som har visat bäst effekter. Och Alan Heisterkamp som var här igår då, han är inte den som liksom har utvecklat metoden, men han är en av företrädarna som har jobbat med den här metoden i USA. Man har gjort det sedan 90-talet i USA. Men han har gjort det ungefär så som vi vill göra. Alltså, han har gjort det i Sioux City, det är en stad som är ungefär som Borås, lite större. Han började inom skolan, men sen har han också gjort det här. Skolan som en arena, men sen hela samhället som en arena. Ja. Och det är det som är speciellt med det de har gjort i Sioux City, Iowa. Mm. Och det är därför vi bjöd in just honom till konferensen. För det är liksom det som också är idéerna bakom det här, en kommun fri från våld. Mm. Det, man hör ju det nästan liksom i titeln, att det är verkligen, alla måste vara med. Och det är så han har jobbat. Så att det var fantastiskt inspirerande att lyssna på Alan igår. Och det är också... Det kommer vi kunna fortsätta göra, för att med det här samarbetet som vi har med Män för jämställdhet nu då, den här riksorganisationen som vi har blivit partners med i detta, då har vi ju
vi har ju en internationell kontext kring det vi gör och vi har en nationell kontext, och det är fantastiskt förmånligt för Borås att kunna vara först ut med att jobba med våldsförebyggande arbete och få det här utbytet, för det är någonting pionjärt vi ska göra. Det här kommer ju att kosta pengar naturligtvis, och jag menar, om vi nu ger socialarbetarna det här, och det är inte bara socialarbetarna detta. Nej, och övriga. Och jag menar, vi har ju en diskussion om skolan idag och att vi inte kan nå målen och så vidare. Det kan jag säga också då. Jag kommer ju från individ- och familjeomsorgen, men i det här än så länge nu då, så är vi då, det är skolan, det är kultur, fritid, förebyggande och individ- och familjeomsorg gemensamt. Och det är bara en början. Ja. Vi vill bli, det är också så Allan har byggt upp sitt arbete i USA. Alltså det är det första steget, sa han igår. Ja. Identifiera dina partners. Vilka är viktiga för barn och unga? Och det är klart att då räcker det inte med socialarbetarna, det räcker inte med lärarna. Det räcker inte med kulturarbetarna eller fältarbetarna, utan då är det ju liksom poliser, det är föräldrar. Föräldrarna, ja. Men det finns egentligen inga gränser för vilka man skulle involvera. Man ska bara kunna mäkta med det över tid, och det är ju det som tar resurser. Mm. Och hur går du vidare med detta jobbet? Det ser ju övermäktigt, låter det för mig, men... Ja, men det kan vi. Alltså, det är ju som jag brukar säga, att tillsammans är vi oslagbara. Men det är bara det att vi ska fatta att vi ska jobba ihop liksom. Ja, och då tror jag också att man får ju liksom väldigt mycket mer gjort för pengar när man gör saker tillsammans. Mm. Och att man också gör så, vissa saker behöver inte kosta pengar, andra saker gör ju det. Vi har ju också därför sökt till sociala investeringsfonden här i Borås då. Ja, just det. Då har vi en egen här i Borås. Ja. För vi ser ju det här som en social investering, att vi lägger resurser tidigt. För att stoppa det. Alltså, Ingvar Nilsson var ju också med på konferensen. Ja, nationalekonomen. Ja, det var ju också väldigt bra. Alltså, han är ju så suverän. Finns det, har ni filmat det nu? Så att vi, jag hoppades. Göran och jag, vi säger alltid det. Filma era konferenser, så lägg ut det så att fler kan fråga se. Fråga dina kollegor här på kommunikationsavdelningen eller informationsavdelningen. Jag vet att våran kommunikatör... Du behöver inte ha kommunikationsavdelning för det. Du kan ha en sån här enkel utrustning som vi har här. Men liksom. Vi vill i alla fall filma. Jag vet inte vad sista budet blev där, men... Nej, men det måste vi bli bättre på också, tror jag, i Borås stad och på alla. Det kan, så att man kanske inte kan ska sitta och säga här nu också, men vi ville haft med Borås stadlogga. Här var ju liksom länsstyrelsens roll-up. Ja. Här var liksom, våran Borås stads logga var inte, roll-up var inte med. Okay. Alltså, det tycker jag, det vill jag liksom skicka med här nu till publiken på något sätt. Alltså, jag kommer från Väster, jag kommer från IFO. Men alltså, det här är inte min grej. Det här är liksom ett arbete för hela Borås stad. Och det är liksom, det vill jag verkligen att vi ska göra från start. Och det var därför vi bjöd in så här. Det räcker inte heller med bara Borås stad. Det är ju nationellt och internationellt. Men vi börjar i pilotområdet Norrby. Och på Sälaskolan som pilotskola. Men vi vill hela tiden knyta an det här till staden övergripande. Därför jag, alltså Carola Samuelsson som jämställdhetssamordnare är med. Mm. Och därför vi har också haft möten till exempel Måsa Skytt här som jobbar med, bland annat med det brottsförebyggande arbetet och med föräldrastödsarbetet. Alltså, även det vi gör lokalt vill vi liksom så tidigt som möjligt att detta ska ha spridning för hela Borås stad. Lina Lundborg. Hör av er till mig om ni vill vara med. Hör av er till Lina. Så får vi ett fantastiskt fint jobb här framöver. Tusen tack för att du kom till soffan. Tack för att jag fick vara med. Ja, och du springer inte i Göteborgsvarvet. Nej, jag springer till och från spårvagnar. Och, Men Lina rör på sig, och det ska ni också göra i helgen. Det kanske är någon av er som tittar som springer Göteborgsvarvet, men jag gör det inte, det kan jag berätta. Men jag går en promenad. Jag bor ju i Göteborg. Ja, det är Göteborg. Du får... undan då. Nej, du ska gå ut och heja på dem. Nu. Ja. Ha det så jättebra, och så får ni hålla utkik på hemsidan, så ser vi vad det blir nästa fredag.